Jajamensan, och festligheter ska det bli. Jag befinner mig väldigt nära norska gränsen nu, nämligen i Torsby. Och i Torsby hittar vi Sveriges första skidtunnel för längdskidåkning inomhus. Och inte minst, massa härliga vinnare. Men först tänkte jag ta lite kaffe faktiskt. Gud vad gott med kaffe. Nu ska jag ta och se om jag inte hittar några vinnare här. Och jo, här har vi faktiskt några. Hallå gänget! Hallå! Hallå. Hallå. Hej! Smakar gott? Jättegott! Nu blir det andra bullar. Ja. Annette, är du infödd Torsbybo? Ja, det är jag. Ja. Hur länge har du varit med i Postkodlotteriet? 2,5 år kanske. Kommer du ihåg varför du var där och gå med? Nej, det var ju för att det är ju nu även mycket bra. Och så hoppas på vinsten, men det kanske inte jag tänkt att det blir. Annette! Det är dags. Varsågod och dra. 57 608 kronor. Ja, det. Ja. Ja, det är jättebra. Extra pengar. Kan man göra lite utöver? Kanske en resa eller något? Hej på dig, Jan. Hej du. Vad är det bästa med Torsby? En lagom stor ort. Har du varit i den här skidtunneln? Jajamän, jag var med och byggt den. Nej, joho. Är det sant? Joho. Okej, men lite grann bara jag med det. Ja, du la en kloss så. Ja, inte lite, men nej, okay, en, ganska hel del, en hel del. Ska vi göra processen kort? Kan vi göra det. 57 608 kronor. Tackar. Att vinna så mycket pengar betyder ju en hel del. Resan åker till Filippinerna, tror jag. Det blir nästa år. Kristina, nu ska du få dra ut guldcheck. Äntligen. Tänkt. Ja, men eller hur? Kanon, jag har vänt jättelänge på dig och nu är det dags. Hur länge har du väntat? Än så 2005. Om du vinner en peng då, vad vill du göra med dem? Jag tror jag ska köpa mig ett nytt växthus. Är det så? Ja. Det är klart att ett växthus vore roligt. Vad kostar ett växthus då? 10 000 bara. Ja, ja, okej. Okay. Kristina, då blir det dags att kolla hur mycket du vinner. Varsågod och dra. Wow! 57 000. Tack så mycket. Men du har ju två långt. Och vet du vad? Då landar vi på drygt 115 000 kronor. Så bra. Tack så mycket. Det är jätteroligt att vinna. En bra peng att få extra under sommaren. Ja, Anders, det var du som var ut sist. Ja. Sist är bäst. Sist är bäst. Ja. Vad kommer den här vinsten att gå till? Det blir till solceller. Jag har beställt solceller så jag håller på att montera det. Det är bra. Varsågod då. 57 608 kronor. Och också två lotter. 115 216 kronor. Ja, det blir bra då. Det var väl jättebra. Ja, det är en lycklig känsla. Så betalar ju halv solcellspaket. Och vi har tyvärr inte lyckats nå bilvinnaren med sin vinst av en Volkswagen ID4 värd 627 599 kronor. Men vinsten kommer såklart nå vinnaren ändå. Och det här var allt ifrån härliga Torsby. Jag säger tillbaks till dig igen, Rickard.